Hallå allihopa, idag är det måndag, kväll och det är 17-18 grader. Vi närmar oss sommaren. Jag har ju pratat länge om att jag vill börja plöja och fixa och dona och jag är väl där snart tror jag. Det är så mycket annat som rullar. Vi får göra färdigt saker och ting som man håller på med och så vidare. Men någonting som jag har funderat på väldigt länge som jag inte har, om ni hör att det gapar och skriker i bakgrunden så är det faktiskt insvallen. Vi har fotbollsplan bara några hundra meter bort här. Så de spelar fotboll. Jag har ju pratat väldigt mycket om att jag skulle liksom försöka köra ut dyngan som jag har på dyngestan. Som nu har blivit jord egentligen. Och då fick jag faktiskt möjligheten att komma över. Här ska ni få se. Kolla. Komma över en gödselspridare. En äldre sådan. 60-tal. Tyckte jag var helt fantastiskt. Vi ska titta lite grann på den. Här ligger en tryckluftslang. Allt som är här är funktionellt. Ingenting är trasigt. Den är alltså hjuldriven. Så det är inget annat som går utan det är hjularna som styr. Mekanismen här då är i sin ordning. Det enda var när jag hämtade denna var att den, vi smörjde upp hjulaxeln. Det var det vi gjorde. Så här ska jag lägga en dag och över och smörja upp alla komponenter. Den här trä skyddet som ligger här ska ju vara här. Men eftersom att det är lite pyspunka så var vi rädda att det skulle vara lite bredare på sina ställen och gå emot. Så ni ser där att det är liksom lite pyspunka. Men det är sånt man får ta. Det kan vara ventilen också som bråkar. Det får jag kika på. Som sagt, jag har ingen koll på vad det är för exakt årsmodell. Men han jag fick hämta den utav sa att det var runt 60. Vi har ju två olika handtag här. För er som inte vet. Och det ena handtaget som är här. Eller rättare sagt detta handtaget. Det öppnar man så här och så släpper man ner. Då är det en kedja där borta som går emot. Och de här valsarna då börjar röra på sig. Och så drar vi upp den här. Ja. Den här är hastigheten. Så tittar ni där borta. Där. Så ser ni att jag kan skjuta den fram och tillbaka. Och den styr att ju mer man fäller ner detta handtaget. Och drar så här. Ju mer tillåter man valsarna gå. Alltså ju fortare valsarna går. Enligt han. Jag har aldrig kört det här innan. Så det kan man ställa hur, liksom vad som passar och sen så håller man bara där och så lyfter man bara upp den när man är färdig. Den är lite rostig men den har alltid stått inomhus och det är det här som jag tycker är lite spännande. Här har ni den här remmen eller kedjan som går upp och ner. Så det är den här som då trycker ner kedjan så att det börjar rulla. Går väl emot det här stora kugghjulet då. Så det ska bli spännande. Men jag vill inte köra den. För jag har verkligen smörjt upp och oljat in den till fullo. Och kör den i tomme först. För jag vill inte att någonting ska gå sönder. Men jag tycker att den passar precis lagom till grollen. Nu har jag ingen vidvinkelkamera. För den är sprucken i glaset så då syns det ju väldigt dåligt. Men precis lagom för grollen tycker jag. Sen är det ju så här. Att jag lovade för länge sedan att om jag tar hit jordbruksredskap till gården. Så ska jag också ta bort något jag inte använder. Någonting måste bort. Jag kan inte ha
två harvar. Jag kan inte ha två plogar. Jag kan inte ha två utav massa olika grejer. Utan om jag tar hit något så måste något annat bort. Och det är faktiskt en bra filosofi. För annars så bara man fyller på och fyller på. Ni vet ju att jag har en kärra. Och jag har inte använt den sådär jätteofta. Nu blåser det lite här och hoppas att jag kliver. Jag har inte använt den så jätteofta. Men den här kärran. Den här kärran köpte jag från Redin som ligger där borta. Där är Bäckebus, men Redin bor där. Så den stod i laggården där. Och då tänkte jag att ja, det är väl bättre att den går till någon annan. Jag fick ju punktering för ett år sedan. Så jag har fått på ett mindre hjul. Men det är ju så här att man får ju ta det som finns. En mutter är också borta. Och det är tyvärr mitt egna fel. Jag slarvar bort det. De helt enkelt. Eller den. Den är en bra kärra. Fin i ordning. Då är det faktiskt så här att den här tänkte att jag skulle. Först och främst hade jag tänkt att sälja den. Men sen pratade jag med min gode vän Samuel som jobbar på det jobbet jag jobbar. Då var han lite sugen på den. Och som ni vet så har jag ju både fått en tvåskärig plog av honom. Och jag har ju fått ekplanker. Så då passar det väl inte mer än rätt att han ska få den här kärran. Så det är alltså planen. Han ska få den kärran. Så ska han eventuellt då kanske. Han hade en idé att köra vattencisterner på. Typ IBC-tankar eller något. Det är gott att då står de alltid där. Kör ut till hans djur. Han håller ju på med jordbruk han också. Så det var lite en liten plan. Så han kommer nog hit. Och så ska vi äta lite god mat tänkte jag också. Det är aldrig fel. Här ska vi se någonting som Anna beställde. Som jag gjorde igår. Med såna här fötter. Eller vad man säger. Till pergolan. Det är rätt nice. Ja. Och hon har börjat måla. Förra året så grundades ju detta. Men vi måste ju måla färdigt. Så det har hon gjort där. Hon har också målat fler 70-brädor. Som jag har lagt undan här. Och det är ju liksom också det här. Att man ska försöka få upp det här. Måla färdigt detta. Och så fortsätta bortåt. För er som är nya eller som inte kommer ihåg. Ni vet att vi byggde detta med utekök och grejer. Det här är gött, vet du. Så jävla nice. Varmt och kallvatten ifrån pannan. Bra skit. Den här har vi badat till ganska mycket nu under våren faktiskt. Det är gött. Ja. Så det är ju lite staket här kvar. Att bygga färdigt. En här, sen är det klart. Måste köpa lite brädor bara. Men titta. Är det inte en god kvällssol så säg. Ja. Ja, gott folk. Det var allt för den här lilla kvällen. Det blev en sån här spontan filmning. För jag hade planat att jag skulle filma med min riktiga kamera. Men då är det så här att de batterierna är lite dåliga just nu. Så att då måste jag ha en powerbank. Och den powerbanken har uppenbarligen fått fötter. Så då blir det mobilen. Mm. Men ja, det kommer väl fler videos framöver. Så får ni ha det så gott och försök att njuta av livet.